Himlen, en svartblank vas fylld till bredden med stjärnor. Sedd från det bortre, kilformade hörnet av trädgården. Resor vi gör mot allt klarare östgöta rymder. Det här är alltså min och Ulf Lundqvists utställning Östgöta rymder. Och det är ett samarbete. Ulf har målat och jag har skrivit texter. Det var här i mars då, av andra olika orsaker. Då. Och, alltså fråga Karin Klör oss om vi kunde tänka oss att göra något. Och ja, visst. Det kan vi göra. Du fotograferar i regnet. Tar bilder av oss. När vi sitter på huk och äter smörgåsar. Dricker varm choklad ur våra hopfällbara gröna plastmuggar. Det växte upp förorten till Stockholm. En badplats som vi brukar gå till. Och sen gjorde jag den där bilden, minnet av badplatsen. Och så kom jag tillbaks dit och ja, bra många år, 30 år något mer, kanske 40. Och så får jag se platsen då. Och det stämmer så att säga det jag gjort innan. Jag har inte kollat upp något, utan bilden satt i huvudet. Och det stämde, ja, väldigt märkligt att det stämde så väl. Va? Och, så det är ofta när jag försöker minnas något så tänker jag då att jag använder huvudet och ögonen som en kamera. Säger till mig att nu tar du en bild så minns du den. Och det brukar funka ganska bra som anteckning. Vi har, alltså ibland så har det varit så att Ulf har haft en bild och så har jag kommit med en text till den. Eller tvärtom. Så att det är, ja, det är en symbios kan man säga. Alltså. Den här bilden vi ser bakom oss då, Laika. Ja. Ja, det var ju ett motiv som Ulf har, han målade den för ganska länge sedan. Och så upptäckte jag en text som jag tänkte att det här passar till bilden. Och så följde sig så helt enkelt. Hur är det att jobba med sonen då? Ja, det är jätteskojigt, för att då blir det ju lite andra, kul att slippa vara själv också. Då kan man hjälpas åt med att tänka och titta på saker. Så att det är en bra upplevelse, ett bra sätt att umgås. Vi har jobbat tillsammans förut, men då har jag har skrivit längre texter och Ulf har gjort andra typer av bilder. Men jag tycker det har fallit sig ganska naturligt. Alltså, vi jobbar väldigt bra, vi är väldigt lika varandra. Det här är, om jag inte har fel nu, den 16:e utställningen. Den här utställningen har vi äran att ha Ulf och Ola Lundqvist här. Vi tackar. Tack. Därmed förklarar jag den här utställningen öppnad. Varsågoda och smaska i gråpäron och salt gurka.